detto? Leroy? Jag tror jag har hittat något. And! Fick jag slinka med kniven? Jag ber om ursäkt, men jag behöver din hjälp för kvällen. Kvinns, ska vi söka och tysta? Ja, men detta vill jag inte höra. Du är inte den enda människan här i världen. Du måste göra någonting nu! Jag måste göra skära bort. Frigöra hennes lekamen från den ondska som bosätter den. Är ni galna? Finns det guns så finns det hope. Jag giget.